Safir. Är du söt? Är du söt, kisse? Hä? Är du söt? Du kurrar jättemycket, ja. Nej! Lilla Peppe. Är du en bebis? Så trött, ja. Du är ju jättetrött. Hä? Ja. Tvätta lite. Kan du tvätta lite nu? Du är söt? Safir. Safir. Du är söt? Du är söt? Oj. Du är söt. Safir. Så trött. Oj då.